men ni känner igen henne som en av Sveriges mest folkkära underhållare på scenen. Och nu dessutom då författaren Anna Grönvall. Ja. Först och främst välkommen hit igen. Tack så mycket. Hur känns det att krita dit författare på CV:t nu bland väldigt mycket annat? Ja, det är ju mer att jag alltid har tyckt att det har varit väldigt roligt att skriva. Och det här, den här boken har jag väl skrivit väldigt länge, så det är 10 år sedan, som jag känner att det vore kul om det blev en bok eller tv-serie. Och så började jag plita ner lite idéer, lite här och lite där och så. Det känns jättekul. Det är ungefär som när man höll i första vinylskivan 85. Så där, nu var det första boken. Lite flashbacks. Mm. Härligt, vi ska prata mer om Melodrama Queens, som boken heter, om en stund. Men du har koll på det här programmet, Nanne. När man är här, då får man en liten bakgrund här. Just signerad det. Sofia. Ja, och sen Nanne var här senast så har det hänt en hel del faktiskt. Som här på teaterscenen där hon spelade den cyniska Miss Hannigan i klassiska musikalen Annie. Nanne har tävlat 13 gånger i Melodifestivalen. Senast med låten Carpool Karaoke. Då blev det ju tyvärr ingen finalplats. Men den amerikanska stjärnprogramledaren James Corden, som har just ett segment faktiskt som heter Carpool Karaoke i sin talkshow, han hyllade Nanne och bjöd också in för att sjunga ihop i hans program. Now that's the artist Nanne Grönvall performing her original song Carpool Karaoke. The song is basically about how she's not very happy and her friends keep trying to get her to come out and party or go to the spa, but the only thing that makes her feel good is singing Carpool Karaoke with James Corden, right? I gotta say, Nanne is more passionate about Carpool Karaoke than I have ever been. I mean, she's more passionate than many of the artists who have done Carpool Karaoke, like Justin Bieber. Nanne Grönvall, har ni haft någon kontakt? Nej, inte än. Men kanske kan bli. Och apropå Melodifestivalen, här är du ju ihop med gruppen One More Time. Och det är 25-årsjubileum för den här klassiken. Vintern, den sänker sin slöja och betar in husen. Härden i världshuset värmer och maten och krusen. Där dansar han med den vilda, de dansar som virvlar i ett vatten. Ja, ni vann Melodifestivalen med den vilda och kom trea i Eurovision Song Contest. Och efter en lång framgångsrik karriär på landets scener så gör nu Nanne debut som författare. Och det här då med romanen Melodrama Queens, som kretsar kring Mimmi och Pirjo. Två artister som har sina storhetstider bakom sig. Välkommen hit. Tack så mycket. Tusen tack. Tack för en jättefin presentation. Tack. Vi ska prata mer om boken strax. Jag tyckte bara var kul. När jag läste förordet så stod det att du hade kommit in till förläggaren och så sagt att jag har skrivit en bok. Den kan väl släppas snart, om en månad eller någonting. Ja. Och reaktionen blev liksom, okej, vänta, så här går det inte till. Det är rätt så snabba ryck, eller? Ja, det är nog ett signum som jag har på gott och ont. Sen visade det sig att det var en mycket längre process än vad jag, och där jag också kände, nej, vänta, jag måste nu göra om här. Nej, vänta här, det är lite så. Så, att, så det blev, ja, det tog ett år. Har det alltid varit sånt? Att det ska gå snabbt? Ja, gärna. Behöver inte, men underlättar tycker jag. En hel del humor också i den här boken. Och humor också när vi läser lite recensioner som vi hittade på din hemsida. Mm. Där finns nämligen två stycken som vi hittade. Jag vet inte om vi har dem, kan se på dem. Titta här. Det här är en av de bästa böcker jag läst. Peter Grönvall, som är i recensionen. Och den här boken borde få Nobelpriset för sin genialitet. Nannes moster Barbro. Det är ju briljant. Ja,
Jo, men så blev starten. Man behöver inte fler recensioner. Nej, det behövs inte det. Ja, men den här boken bygger ju väldigt mycket på humor. Det är ju en feel-good bok om nöjesbranschen, artister, skådespelare. Handlar ju också om kvinnor egentligen, alltså egentligen män också. Men i det här fallet så är det ju Mimmi och Pirjo som har varit stora stjärnor på 90-talet. Inte drar folk längre. De har också varit stora konkurrenter, aldrig gillat varandra. Men eftersom det är tomt i konsertlokalerna så måste de ut på en nostalgiturné tillsammans. Och det bäddar för en hel del. Och det handlar väl en del om att liksom fortsatt känna sig älskad och bekräftad och behövd på något sätt i den här branschen. Och vänskap, vänskap också. För det är det här gänget Melodrama Queens är väldigt mycket, att de stöttar varandra i vått och torrt. Man är såklart nyfiken på hur mycket av dina erfarenheter och hur mycket av dig finns i karaktärerna. Det finns nog en del. Mimmi tror jag man kan känna igen en del. Framförallt att vi släpar runt på väldigt många väskor fast vi kanske bara ska bort 2 dagar eller någonting. Alltså, är det vanligt? Ja, men det är klart att det finns absolut händelser som är tagna ifrån verkligheten. Ibland är det lite tillskruvat och så. Men det har ju hänt mycket under de här 35 åren i branschen. Och inte bara för min del utan överhuvudtaget. Som händer många och så. Och den här karaktären Mimmi som du pratar om pratar ju också en del om att komma in som ung i musikbranschen och då stöta på en hel del gubbar i ledande positioner. Hur har det där utvecklats genom åren skulle du säga? Jag tror att det har utvecklats bra på något sätt. Nu är det ju som så att jag tror att för Mimmi och Pirjo handlar det väldigt mycket också om att hänga med i tiden för sociala medier och plötsligt så måste du se till att hitta följare och vad är det nu? Och nu kommer det nya sociala medier, det är precis som ni lär om det här. Sånt kan jag också känna igen mig. Va? Är det nytt nu igen? Nu gör jag precis det. Man har precis läst det ena och då ska man läsa det andra också. Ja, så det handlar väl om det. Det handlar om utseende och åldersfix. Men på ett humoristiskt sätt, naturligtvis allvarlig underton. Och egentligen tror jag att man kan känna igen oavsett yrke. Det behöver inte alls vara artist eller skådespelarbranschen. Men som sagt, jag har ju också då Monica som jobbar som skådespelerska och på något sätt så de här rollerna går alltid lite fel. Men hon vet att det kommer snart det stora genombrottet. Det är ju som du är inne på, det handlar ju om liksom en dömande bransch och så handlar det också lite om hur man får ihop familjeliv. Lite tillsammans med en karriär och sådär. När du blickar tillbaks på allting, liksom, man har fått offra en hel del utgår från. Känner man ändå att, så här, att allt är värt på något sätt? Ja, det är ju en livsstil samtidigt. Att man är ju egenföretagare med någonting man älskar. Eller som jag älskar, som så många andra som när vi håller på i den här branschen. För det är ju verkligen inte så där räkmacka records. Liksom, utan det är ju berg- och dalbana och det är ju loopar där man hänger upp och ner ibland och tänker att nej, nu går det inte. Och så alltså lossnar då, så tänker man, jäklar vad kul. Det gäller att bita i. Ja, det gäller framförallt att inte ge upp i motgång. Det brukar jag säga till många som jobbar också, som sagt, oavsett som artister eller andra saker de har drömmar om. Att ge inte upp, utan fortsätt. Mm. Du är engagerad i boken nu som författare, engagerad såklart på scenen, men också engagerad med andra saker. Förlåt, får jag bara säga, det är Kerstin Arvidsson som har gjort det här jättefina omslaget. Det måste jag säga. Mycket bra. Otroligt fint. Det är så fint hon har gjort. Det skulle säga att du också är aktiv i den här stiftelsen, Nanne Network. Mm. Någon som inte har koll på det, vad är det för någonting? Ja, det är en stiftelse där vi jobbar väldigt mycket med att försöka samarbeta med andra organisationer, att belysa. Vi försöker stötta lite olika idrottsorganisationer och även belysa väldigt mycket vad det gäller. Framförallt nu inför jul och nyår så håller vi på och ska lägga upp på hemsidan journummer till BRIS, till Team Tilia som också har jourchatt för barn och ungdomar och även vuxna så att säga då, som kan gå vidare. För det händer ju mycket under jul och nyår.
Och tyvärr inte alltid bara bra saker. Och att som BRIS till exempel, de har ju både vuxentelefoner och jourtelefoner och chattar och så för barn och ungdomar. Så vi ska försöka samla ihop lite var man kan kontakta om det händer, om man behöver någon att prata med. Vad är det som gör att du känner dig så engagerad i de här frågorna? Ja, jag tror att oavsett var jag egentligen hade kommit ifrån så hade det säkert funnits. Nu vet ju jag, eftersom jag själv växte upp under med psykisk ohälsa och alkohol och tablettmissbruk och så, och vet ju att jular och nyårsaftnar och så blev ofta inte vad man hade tänkt sig. Så extra viktigt nu alltså inför jul och nyår och stiftelsens arbete? Ja, jag tror det, överhuvudtaget, och att vi pratar mer om psykisk ohälsa och vad kan vi göra? Jag tror vi måste börja titta, för efter pandemin nu kommer vi också känna av mycket av psykisk ohälsa, både bland vuxna och barn och ungdomar. Och försöka hitta lösningar. Och där är det ämnen som du är ute och föreläser om också, även om pandemin kanske har satt lite stopp för det. Precis, du är inte ensam, och även pratar om utmattning och stress. För det är också sånt som påverkar oss väldigt mycket i dagens samhälle. Mm. Och min förhoppning är, jag skulle vilja att man börjar redan ifrån första klass. Att det här med psykologi och att prata och så, det skulle vi behöva som ett ämne. För det är precis lika viktigt som allting att lära oss kartor och så vidare. Mm. För det är ju där samhället och hela världen idag lider brist på. Kanske att förstå oss själva och förstå andra och så. Och får vi bara börja med det i unga åldrar så kan vi hjälpa väldigt, väldigt många, tror jag. Viktigt alltid, inte minst då inför julhelgerna som kommer till oss. Mm. Där man också kan underhålla sig själv med en bok. Ja. Melodrama Queens, ja. Med skriven av Nanne Grönvall, författardebuten. Får vi se om det blir ännu fler böcker sen, nu när du har kommit igång. Stort tack för att du kom till Efter Fem och pratade om boken. Tack snälla för att jag fick komma hit. Tack. Nu är det dags för väder.